Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till det som kan bli den sista Happy Wheels-delen. Det är nämligen så att på Total Jerkface, hemsidan där Happy Wheels finns på, där har de nämligen sagt att Happy Wheels kommer tas bort den 31 april. Mars menar jag. 31 mars. Och det står att det har någonting med copyright saker att göra. Jag vet inte varför riktigt, men har vi tur så är det bara ett aprilskämt, för det börjar bli dags för aprilskämten nu. Så, men det är skitsyn om de skulle ta bort det, för då, det skulle betyda att det inte blir något mer spel av Happy Wheels då. Helt enkelt. Jag kan i alla fall inte spela in med Happy Wheels nu på ett tag, för eller jag kan spela in med allt på ett tag egentligen, för jag kommer inte ha tillgång till min dator nu den här helgen. Så då lär Happy Wheels försvinna, medan jag inte kan. Det är möjligt att jag hinner spela in ett sista i så fall, men jag vet inte. Ah, ja, men vi kör nu. Jag tänkte jag gör det här avsnittet lite längre. Bara för att det kan vara sista gången liksom. Så nu kör vi. Ljusa level bra. Så. Känns så knäppt att veta att det här kan vara sista gången. Men ja, ah, ja. Hillclimb Racing av Chisal. Det är väl inte... Nej, tänkte det. Jag tänkte jag redan kört den här, men det hade jag inte. Det var inte så länge sedan jag spelade på Wheels sist här. Okej. Okay. Jag kan ta bort musen där, så. Det är bra det här ju. Oh shit. Det känns som jag känner igen den här banan, men jag tror inte jag kört den alltså. Något liknande har jag kört. Oj, shit. Förlåt. Shit, what? Hur kan jag leva? Hur kan jag leva? What? What? Okej. Vi testar igen. Vad händer med hans armar? De buggar ut helt och nu laggar det. Oj, så. Jag vet inte vad det syns för er, men förmodligen kommer det där. Okej. Förlåtningsson, om jag utsätter dig för extra en fara, men jag gör inte en fara för sin son. Du har ju sagt att du vill bli en... Oj, shit, nu åkte han av mig. What? Vad händer nu? What? Vad händer? Jag vet inte om ni fortfarande kan... Nej, jag vet inte vad som händer. Hela min dator liksom bara ballade ur just nu. Oj, shit, vänta. Nu kan ni nog se mig igen. Jag vet inte vad som nyss hände, men... hej. Den här inspelningen kommer bli helt åt skogen. Om det skulle vara så att det fattas lite av inspelning nu tills hit, så är det för att av någon anledning så har Fraps typ stängt sig av sig. Åh, gud, vad det här blev konstigt. Ja, men du, vad gör du? Vad gör du? Jag är så nära alltså. Jag är så nära. Kom igen. Egentligen är inte Ice så dåligt. Den borde jag nästan spara. Jag fattar inte varför jag ska klicka bort den för. 3 freeze balls. Thank you. Thank you. Nej, inte igen. Inte igen. Okej. Okay. Sista försöket nu. Inte alls sista försöket. Nu kommer sista försöket. Money. Money. What the heck? 3 free ball. 3 balls. Nej! Nej, nej, nej. Inte ner dit. Inte ner dit. Gällande dagar ner dit. Det blir så smutsigt då. Jag fattar inte. Jag har en tendens att åka i fryshålen. Det fattar inte jag. Nu ska vi se. Nu får jag bollar och allt. Nu får jag massa grejer här. Åh, oh, shit. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Inte dit igen. Inte dit igen. Så ska vi ta den. Så ska vi kasta den dit. Åh, oh, nu... Nu är det inte bra här. Nu är jag nära på att dö. Åh, oh, shit, nu fastnar jag. Åh, oh, nej, nej, nej. Oh, what? What? What is happening? Nej! Varför är det så svårt? Kan någon säga det? Vänta! Nej! Alltså, det här är omöjligt. Åh, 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 nej! Jag är så nära. Jag är så nära. Jag är så nära. Så, åh, oh, shit. Pengar. Nu kastar vi pengarna. Nej, hörni, jag ger upp nu. Jag ger upp nu. Sword Killer 11. Av Mr. Robbins. Mr. Robbins till och med. I was in a rush. Sorry, but can you win? Let's see. Okej. Okay. Vanlig soulfrog, det kan inte vara så svårt. Det är bara... Sikta och skjuta, typ. Det har jag alltid varit bra på. Det vet ni att jag inte har, men... Ni fattar vad jag menar. Jag vill bara...
Bara fjäska lite så här innan jag vinner. Åh, den var snygg. Det får ni nästan hålla med om. Så himla snyggt. Så himla snyggt. Nej, men. Ja. Neon Runner. Av, jag tyckte det stod Mr. Obbins på den här, men det gjorde det inte. One Megalodon, one. Pokémon. Nej du, den ville jag inte. Oh, nej du. All right. Kan ta någon annan. Så vad är det in? Vad kan vi inte köra nu? Den här har vi inte kört, nu kör jag den här. Nej, men skämtar du eller? Igen? Den hade ju så bra rating med. Så synd. Tänk om alla typ bara helt så här laggat ut sig nu så att det inte går. Nej, men skämtar du eller? Testa du fräscha sidan här. Det kan hjälpa alltså. Du kan sortera på today istället. Se vad folk har gjort idag. Nej. Nej. Nu vet jag. Varför det inte går. Jag hade inget internet. Okej, om vi bara väntar lite. Alltså hörni, jag är ledsen att min dator är helt uppfuckad idag. Men vad ska man göra liksom? Det går liksom inte. Obstacle Course Pro. Okej, nu kör vi. Förlåt. Det var inte meningen. Testa igen. Fly my son, fly. Oh shit. Hur ska jag kunna göra det här? Åh, nej! Det är skitsvårt ju. Kanske bara kan. Det var ju bara att åka över här. Nej, inte så kanske, men. Ja, det får duga. Fast att min son dog lite där, men. Ja, det gör inget. Jag har levt man så länge nu, så. Ja, det är olyckligt. Nej, gud vad hemskt. Åh, oh, shit. Så, nu så. Nu är vi på banan igen. Jag har alltid varit på banan egentligen. Nej! Nej! Du skämtar. Hur länge har jag spelat in? Jag vet inte eftersom hela mitt Audacity-fönster har... Allting flyttas om nu helt plötsligt. Jag vet inte varför. Den skulle vara på en annan skärm egentligen. Men... Skött. Funkar som ett hopp där typ. Oh shit, vad händer nu? Jag vet inte om ni kunde se det lagget, men... Det kunde jag i alla fall. Jag överlevde nog det där egentligen, men... Vem bryr sig? Jag vill ändå spela om den här banan. Okej. Nu så. Så. Vad enkelt det här glaset gick att ta sönder egentligen. Behöver inte alls åka in hårt. För då... Inte snabbt menar jag. Okej, nu så. Nu kör vi här. Nu kör vi! Inte den så. Tack, nu. Ska jag ner dit eller? Eller? Oh shit, nu går det. Men gud, går min cykel ner här? Går min cykel verkligen ner här? Det vet jag inte. Ja, det gör nog inte. Oh shit, nu går jag ner där. Aj. Shit. Åh, oh, nej. Nej. Okej. Jag ska klara detta. Åh, oh, så. Nu kör vi på här. Ah, så. Perfekt. Så nära där. Så vad bra det blev. Nu är det bara de här kvar och den här lilla hålet som är där sen. Aj, det var inte så bra. Min son gick sönder. Eller han gick inte sönder, han förstördes helt. Eller det är väl samma sak antar jag, men. Nu slänger vi ner mig med. Nu blir jag trött här på riktigt. Åh, oh, shit, inte i baken. Aj. Au, aj. Aha, släpp, snälla. Shit, det här är inte bra. Aj. Åh. Oh. Hur kan den vara rated 5 när man inte kan klara den? Vad gör jag? Jag vet inte. Oh, what? Det är så jävla coolt. Såg ni det där? Åh, oh, nu får jag inte nudda taket där bara. Shit, åh, oh, shit. Där. Nej! Nej! Åh, oh, herregud. Åh. Oh. Så. Åh, oh, shit. What? Nej! What? Alltså, den här harpunen, den är... Man vet aldrig vart den hamnar. Åh, oh, så. Nu är jag nog säker, antar jag.
Ja, okej. Nu går det bra här. Nu är det bara att köra på. Nu är det bara att köra på här. Så, nu så. Nu tar vi en i taget här. Lugnt och försiktigt nu. Så, det blir bra. Det blir skitbra det där. Åh nej, aj, aj, aj. Aj, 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 förlåt. Förlåt om det, gjorde där, om det där gjorde ont, men... Ha, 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 ha. Oj, shit, vad händer nu? Nej! Förlåt om jag är upp så lätt, men... Nej, men jag vill klara det, alltså. Jag vill klara det. Sista försöket nu. Jag lovar. Nej, det var bara en testomgång där. Nu lovar jag på riktigt. Så, så snyggt, så snyggt. Du går in på det hela. Kanske jag kan göra så här bakåt våld här borta kanske. Så ni ser. Jag är i toppform idag. Fastän att min dator håller på och blir så här helt konstig hela tiden. Men så, perfekt. Nu så, nu så. Nu så, perfekt. Och så åker vi här. Och så åker vi där. Och så åker vi här. Där. Habba baba. Habba. Ja. Åh, oh, shit. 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 Jag är så nära. Nej, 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 nej. Hur kan jag göra det här utan att dö? Hur? Jag får nog, jag får nog. Åh, oh, shit. Nej. Nej. Nej, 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 nej. Ha, ha. Åh, det är så nära. Åh, oh, nu. Så ska man göra. Nu ska vi se. Så långt har jag aldrig kommit. Okej, okay, nu kör vi. Åh, oh, shit. Åh, oh, shit. Shit, inte bra. Inte bra alls då. Åh, oh, shit. Det här är inte kul. Det här är inte kul. Nej, nej, nej. Nej. Inte alls arg. Bara lite deprimerad. Åh. Oh. Nej, jag hade dött om den hade varit där, alltså. Alltså, inte bara i spelet, i verkligheten, men. Nej, nej, jag lever, jag lever. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Du överlever. Du fixar detta. Nu börjar jag komma ner här lite enklare med, förmodligen. Nej! Det här banan är helt otrolig. Jag fattar inte det. Så, nu är det perfekt. Så. Och så åker vi här. Kanske, eller... Habababa. Nu. Nu, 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 nu. Så. Den kan vi bara flytta på. Den behöver vi inte ens ta sönder. Vi använder den som verktyg för att komma fram här. Nej, jag orkar inte mer nu, alltså. Jag orkar inte. Sista banan nu, så stänger vi av. För dagen. För alltid kanske. Nej, gud vad hemskt. Nej, jag känner ändå att jag vill avsluta med den här killen. Han har gett mig så mycket roligt här i livet. Ja, men shit. Ja, men shit, vad gör jag? Hur lyckas jag alltid få sönder den här? Jag fattar inte det. Jag tror inte man kan... Åh, oh, herregud. No way, this is hard. Jag kör bara nu, för jag vill verkligen. Haha, det här är så perfekt. Kom igen, kom igen. Vill ha mig, vill du ha mig? Ta den här först, jag vill alltid ha. Men va? Vad händer? Men jag kan inte. What? What? Vad händer? Vad är poängen med detta? Nu ska vi se. I will kill you. Oj, shit, den gick inte så bra. Så, nu ska vi se. Och så gör vi så här. Nej. Jag vill döda den här killen på något sätt. Nu. Åh, oh, där fick du. Ja, oh, oh, det var allt. Okej, ja. Men jag får tacka för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Kommentera. Skriva en kommentar igen. Jag vet inte ens om den här videon blev bra. Alltså, allting har restartats hela tiden. Och skärmen har glippat ur sig. Och jag fattar ingenting, alltså. Så ja, vi syns i nästa del. Om det blir någon mer del. Ja, jag kommer med mer info om det verkligen kommer stängas av eller inte. Men som sagt, jag hoppas på att det bara är ett aprilskämt. Men ja, vad mer kan man säga? Där är Saxhampo som loggade ut. Så, hej då.